Lite geometri i uppgift 13. Vi har en triangel här. Vi vet att den vinkeln är 35. Y och x kan variera. Vi ska skriva y som en funktion av x. Och då tänker jag spontant att vad vet vi? Vi vet att vinkelsumman i en triangel är alltid 180 grader. Så plussar vi ihop de här tre vinklarna så ska det bli 180. X plus y plus 35 grader ska vara lika med 180 grader. Om vi ska skriva y som en funktion av x betyder att y ska vara ensam på en sida. Så vi flyttar över 35 först. Då har vi x plus y är lika med 145. Och y ska bli själv, då tar vi minus x på båda sidor. Y är lika med 145 minus x. Och då har vi svaret på A. Att y är lika med 145 grader minus x. Sen ska vi ange funktionens värdemängd. Och då gäller det att komma ihåg det här med värdemängd, vad det var. Värdemängd och definitionsmängd. Definitionsmängd, det var vilka olika värden x kan vara mellan. Och värdemängd var med vilka olika y-värden som y kan vara mellan. Det vill säga, hur stor kan den här vinkeln vara som störst och hur liten kan den vara som minst. Och då tänker vi oss att okej, vi hade 180 grader. 35 går bort dit. Den är fast. Så vi har 145 grader som vi kan spela mellan här. Det betyder att, och nu ska vi göra sån här krokodilgap. Det största y kan vara, det är om vi drar ut den här jättelångt här. Då blir den här större och större. Då kan ju den här bli nästan 145 grader. För den kan inte vara 145 grader. För om vi har 35 där, 145 där, då blir ju inga grader kvar alls till x. Och x måste ju vara en vinkel. Så den måste ju ha någon tiondels grad eller någonting i alla fall. Så den kan bli jättenära 145 men inte riktigt. Det minsta y kan vara, det är om vi skjuter den här så långt hitåt som möjligt. Så att x blir så stor som möjligt. Och x kan ju bli nästan 145. Och då blir y nästan 0. Så därför kan y bli väldigt nära 0 grader. Men inte riktigt. Och därför hamnar y någonstans mellan 145 och 0 grader. Men den får inte vara exakt 0 och exakt 145.